kvällens gäster via Skype John Henry Larsson. I studion Robert Törna Törnqvist. Det är jag som är Christian Lindholm. Detta är Rullande Snack. Rullande snack med Vindal. Rullande snack med Vindal. Rullande, rullande snack med Vindal. Kvällens Skype-gäst har förklarat oss med sina otroliga och helt magiska trollkonster. Han var med i Talang 2008. Jag har gjort en Skype-intervju med John Henry Larsson. Hur kommer det sig att du började trolla? Fick en trollerilåda när jag var 4-5 och sen har jag bara hållit på sen dess. Så jag har ju trollat i över 30 år nu. Vad innehöll den där trollerilådan? Ja, vad var det första? Det är väl den här försvinnande lilla bollen i en kopp. Multiplying balls. Jag tror att det fanns ett kinesiskt ringset i den också. Och sen lite korttrick. Vad är roligast med att trolla? Se hur folk blir glada när de får se trolleri. Underhållning är ju det jag gör så att. Vilket var det första tricket du lärde dig? Jag kommer nog inte ihåg det första, men jag kommer ihåg det som har varit längst med mig. Och det är Professor's Nightmare. Vilket är tre trick med tre olika långa rep som blir lika långa. Det du gjorde i Talang? Ja, det jag gjorde i Talang. Men det är min version på det tricket då. Vilken är den största publiken du har uppträtt för? Som live-publik så 14 000 har jag stått inför som mest. Fullsatt Globen faktiskt. Är inte den nervöst? Ja, det är ungefär lika nervös som att uppträda för 10 stycken, så att... Vad var roligast med att vara med i Talang? Vara med i Talang? Det var väl kul att folk ser vad man gör för någonting, liksom. Det är väl rätt roligt. Om folk möter dig på stan, ber de dig göra någonting då? Om de vet vem jag är. Alla vet ju inte vem jag är, men det händer väl att folk frågar mig att trolla lite. Vem är din favorit trollkarl? Oj, det är lite olika i olika genrer, men Lennart Gren måste jag väl säga som kort trollkar, svenska. Sen finns det ju de som har byggt, som gjort så mycket för trolleriet, som Lance Burton och Copperfield, som jag också tycker är helt fantastiska. Vem är din idol? Min idol, oj. Jag tror inte jag har en idol på det sättet. Men jag kan se upp till vad folk har gjort och vad de har skapat liksom. Så vi har ju nu, jag kommer ju gå högskolan igen, så att man kan väl säga att jag ser upp till både Johan Ståhl och Tom Stone för att dra igång en högskola i just trolleri. Hur kom du in på den här utbildningen? Det var ansökningar, det var hela Norden som sökte förra året då. Och så tog de 16 bästa i Norden. Och jag var en av dem. Vart hålls den? Det är på Dock, Dans och Cirkushögskolan. Så det är en 3 veckors kurs. Nästa år nu kommer det folk från hela världen. Så det är 16 till som kommer gå i första delen då. Vad är
Så vi har några gamla världsmästare och grejer som kommer gå där. Vilken kändis skulle du vilja trolla för? Oj. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag uppträder för ganska mycket kändisar som det här, så jag har nog ingen sån dröm, tror jag. Vilka har du uppträtt för då? Oj, oj, oj. Det är ju hela svenska kändiseliten har jag i stort sett uppträtt för, så att det är, de flesta inom teater och skådespeleri har jag ju träffat på, inom sång och dans också. Om du fick göra en karaktär i en film, gärna rösten, vilken karaktär skulle du göra då? Okej, okay. Jag ser lite ut som Wolverine, så jag får väl säga Wolverine då. Vad händer härnäst? Vad händer härnäst? Ja, på lördag då åker jag ut och uppträder på Grinda, men jag har massa frilansjobb. Och sen är det som sagt, jag ska gå högskola igen i trolleri. Jag är en av de 16 som kom in på första året som går igen, så att, och det här är andra i världen. Så det är väl det. Så är du frilansartist som vanligt. Då får jag tacka så jättemycket. Du är så välkommen. Jag sitter nu på gamla museigården där herr Strömfeldts arvegods spelas in. Jag tyckte att herr Strömfeldts arvegods var något av det roligaste jag sett. Jag ska intervjua Robert Törnqvist. Jag ska bland annat prata om pjäsen. Och när han var med i jordskott på SVT. Hur gammal var du när du blev skådespelare? Ja, oj. Det måste ha varit någon gång på högstadiet. Och när vi hade någonting som hette skapande verksamhet, eller elevens val. Och där ingick ju då teater, eller drama, och det var lite bild och lite slöjd och lite sånt där. Men det var just drama som jag fastnade för. Det var skoj att liksom få prova på lite grejer och sådär. Jag hade jättebra lärare i Stig Eriksson, som jag sedan fick äran att spela mot. Så det var där det började. Och sen fortsatte vi även med drama på gymnasiet. Vi gick i samma klass som Andreas här. Där vi hade en regissör och lärare som hette Patrik Lindgren. Och då satte vi upp Arne Anka. Och det var jätteroligt. Kommer du ihåg det, Andreas? Ja, jag kommer ihåg den. Jag tyckte nog att Arne Anka var bra. Jag tyckte nästan att Himlens hemlighet var bättre. Ja, just det. Ja, den var faktiskt väldigt rolig den också. Jag spelade en blind. En blind halvnaken kar i klädden och vit nattsärk som var sönderklippt. Och, ja, det var väldigt, väldigt roligt. Ja, den var helt. Ja. Jag hittar inte hem. 78 trappsteg högt upp i himlen. Ja, det var något sånt där i alla fall. Den var väldigt rolig. Och det var absolut ingen komik i det hela överhuvudtaget, utan det var en väldigt djup, tragisk pjäs. Hur kommer det sig att du blev skådespelare? Ja, det
Det är väl det här att liksom få prova på något annat. Alltså gestalta någon helt annan. Att man går in i sin roll och liksom får göra sådana saker man inte annars gör som privatperson. Som till exempel gå in på scen och slå någon på käften. Det skulle jag aldrig göra privat. Det skulle jag kramas istället. Nej, men det är väl mycket sånt som är att med skådespelaryrket, att man får göra så mycket olika grejer. Vad var roligast med att vara med i Herre Strömfälls Arvegods? Ja, du. Dels så var det en väldigt, väldigt rolig ensemble. Var det. För det var mycket folk. Det var otroligt mycket folk i ensemblen jämfört med tidigare år. Och ja, sen är ju repetitionerna är kul. Komma dit, träffa gänget. Och sen är det ju lite roligt att få spela utomhus också. För att man kan spela för tomma läktare. Man kan få spela för fulla läktare. Och det kan spöregna. Och det är olika från gång till gång. Vilken av sångerna i Herre Strömfälls Arvegods var din favorit? Ja, det måste ju vara den som jag och Sanna Andersson framförde. Ju fler vi är tillsammans. Den var väldigt, väldigt rolig. För när vi övade den, då blev det så här att vi skulle köra skönsång. Det skulle vara fint och sådär. Men sen när vi skulle börja repetera det på gården, då liksom, nej, varför ska vi ha den här som fin sång? Så vi fula ut oss det så mycket vi bara kunde. Jag kan ju inflika att Robert kan ju inte sjunga för 5 öre heller, så att det vart ju bra på det sättet ändå. Jag sjunger fast i alla tonlägen. Vad var roligast med att vara med i Jordskott? Ja, Jordskott, det var väldigt annorlunda jämfört med teater. Det här var ju en tv-produktion och det var mycket kameror och omtagningar. Så man fick ju köra samma sak flera gånger, fast med olika kameravinklar. Och sen massor med folk som var runt omkring och alla trevliga människor och alla roliga miljöer som vi var och filmade på. Vi var på ett skrotupplag bland annat. Det hittades ett avhugget huvud och det var poliser och polishundar. Det var bomber, det var bombtekniker. Det var jättehäftigt. Och själva tv-serien utspelade sig då uppe i Sala. Och det ska vara en historien så utsträcker sig i 2 veckors tid. Men inspelningen var från maj till november. Och det här ska alltså utspela sig på försommaren. Och det var, när vi var inne och filmade i november, det var svinkallt. Och vi stod och frös och bara väntade på att dagen skulle bli färdig då. Och så för att lätta upp stämningen så bara, tänk, det är snart midsommar. Och så stod vi där och frös liksom med sommarkläder och hela den biten. Och så var det en scen vi filmade i somras. Vi var inne i en samlingslokal. Vi skulle filma en presskonferens. Och det var 40-45 grader. Och det var varmt nog så in i helvete. Och svettades kopiösa mängder. Och filmteamet, de gick runt med handfläktar och fläktade oss. Och, ja, nej, det var tufft. Men väldigt roligt. Och resultatet blev ju bra. Vilken var din favoritskådespelare i Jordskott? Ja, jag fastnade mycket för Göran Rangerstam. Han var också väldigt, väldigt rolig att jobba med. Och likadan Ann Petrén var också. Det var väldigt sköna lirare bakom kulisserna, så att säga.
Och likadant han som spelar Tom Aronsson också. Rickard var väldigt, väldigt trevlig. Peter Andersson var oerhört proffsig. Jag var livrädd när jag kom till inspelningsplatsen och såg att jag skulle filma mot honom. För jag hade precis kollat på Millennium-trilogin. Där han spelar en våldtäktsman och sadist. Och ett arsel, rent ut sagt. Så att, jag, där blev jag faktiskt riktigt starstruck. Vilket fullblodsproffs det är. Han höll på att skämta mellan tagningarna. Och så fort regissören sa det, tystad tagning, då gick han in i en karaktär. Det är precis som att vända blad. Alltså. Det var... Nej, det var häftigt att se faktiskt. Hur långa var inspelningsdagarna för Jordskott? Ja, det kunde variera. Allt från hela dagar till bara några timmar eller någon timme, två timmar på eftermiddagen eller sånt där. Så att det var så varierande. Det berodde helt och hållet på hur många tagningar och hur många scener som skulle göras. Som på en dag så skulle man kunna filmat scener som skulle vara med i tre olika avsnitt. Så att man filmar ju inte i kronologisk ordning utan det kunde hoppa fram och tillbaka. Som avsnittet som gick nu i måndags till exempel så var jag med i tre stycken scener. Utanför polisstationen och inne i själva polisstationen. Och de scenerna hade inspelat under tre dagar. Med ungefär en och en halv månads intervaller. Så att, skulle du vilja vara med i någon mer film? Ja, absolut. Det är väldigt, väldigt roligt. Ja, Beck till exempel skulle jag gärna vilja vara med. Jag sökte ju till Beck men har inte fått svar än. Har även fått förfrågan om jag skulle vara intresserad av en säsong 2 utav Jordskott. De ligger väl i förhandlingar nu om det ska bli en fortsättning. Så Henrik Björn som är skaparen till Jordskott ska väl till och börja skriva på nytt. Det går ju väldigt, väldigt bra för Jordskott. De har ju som sagt sålts till England och ska visas där. Och de är ju nere på någon tv-festival i Cannes just nu. Där Jordskott gör väldigt succé. Vilken skådespelare skulle du vilja spela emot? Oj, ja du, det finns ju så otroligt mycket bra skådespelare i Sverige. För det är svenska du menar, eller? Ja. Ja, Persbrandt är väl en roll. Eller en skådespelare man gärna skulle vilja möta. Likadant Mikael Nyqvist tycker jag väldigt, väldigt mycket om. Och Göran Rangerstam. Men den har ju redan fått äran att filma med. Vad händer härnäst? Just nu håller vi på och repeterar en musikal med Munktorpsteatern som heter I hetaste laget. Som vi ska spela upp i höst. Och där är det otroligt. Det är mycket dans och det är mycket sång och det är väldigt mycket träning. Och där spelar jag en gangster. En gangsterboss. Som är på jakt efter huvudrollsinnehavarna. För de har bevittnat ett mord som jag har begått. Så det är väldigt roligt. Skulle bli sjunga den här lilla Trudelutten från Stångfölds arvgods. Om du kommer ihåg texten, Robert. Ditt minne är inte så här på ålderns höst. Nej, jag kan försöka. Det är liksom... Magnus håller rutorna för det här. Jag tror jag kommer ihåg den. Vi kan prova. Yeah. Tänk om jag en gång fick ta en tur i en bil som rymmer många vän. Om nu hade jag trodde något mer är nu detta som händer sen.
Ju fler vi är tillsammans, tillsammans, tillsammans. Ju fler vi är tillsammans, ju gladare vi blir. För mina vänner är dina vänner och mina vänner är dina vänner. Ju fler vi är tillsammans, ju gladare vi blir. Ja, nu blev det ju faktiskt skön sång ändå. Och så lite koreografi till det också. Lite jagande i gruset. Det var väldigt roligt. Tack så jättemycket. Tack så mycket för att jag fick komma. Vill du att jag skulle göra ett litet trick för dig också? Jättegärna. Ja. Det var en blick för. Här. Jordnötter. Så här äter en trollkarl jordnötter. Så. Wow. Ja, lite annorlunda.